God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Idag så är det onsdag, visst är det det? Onsdag och klockan är 9:10. Snart kvart över, hjälper jag lite bråttom. Jag är på väg till stallet för att jag har hovslagaren nu 9:30. Ni som kollar på min mukbang så berättade jag att jag skulle spränga. Alltså, jag kan inte typ ha kameran här, det går inte. Ni som kollar på min mukbang vet att jag skulle sänka min medicin. Och jag är mitt uppe i det. En vecka in är jag, plus några dagar då. Jag ska inte ljuga, alltså det har varit svajigt. Alltså det har det, och det är det när man sänker. För att kroppen måste lära sig att börja skapa det grejset i hjärnan på egen hand utan medicinen. Jag har ju fortfarande medicin, men alltså jag har en lägre dos och jag ska fortsätta sänka helt enkelt. Och så det är ju så att vissa dagar har varit hur bra som helst, jag har mått så bra. Andra dagar har jag mått så dåligt. De senaste två dagarna har varit alltså dåliga. Det är det som också varit jobbigt, att vissa dagar har vädret varit hur fint som helst, andra dagar har det spöregnat. Så man bara, ja fy vad taggade jag på att gå upp i sängen nu när vädret ser ut så här. Så igår var en sån dag, jag kunde inte komma upp i sängen alltså. Det gick inte, jag mådde så dåligt. Ja, det här går ju bra. Jag mådde så dåligt liksom. Men idag är det en ny dag. Och det var skönt att jag hade faktiskt hovslagare nu, för att då hade jag någonting att komma upp för. Och vädret är något bättre idag. Lite molnigt, men inte på samma sätt grått som det var igår. Jag hoppas att det inte blir gråare under dagen. Men någonting som har hjälpt mig, det är att lyssna på saker, kolla på typ filmer. Exempelvis Studio Ghibli-filmerna, det är så wholesome. Jag och Carl, vi har kollat på lite Pixar och ja, vi ska kolla någon Disney-film också. Vi kollade på Den goda dinosaurien. Alltså, den var helt otroligt bra. Har ni inte sett den, gör det. Alltså den var så fin. Och sen igår så kollade vi på Ice Age första. Jag behöver verkligen så här, kolla på lättsamma saker. Och också bara att det är skönt att kolla på någonting, för att då slipper man tänka typ. För jag behöver liksom ta mig igenom de här veckorna med sänkningen. Och sen så nu lyssnar jag också på Harry Potter-böckerna. Jag är på tvåan, jag är snart klar med tvåan. Nu ska jag byta om till ett par stövlar. Och så ska jag gå och hämta Memphis i hagen. Där. Nu är jag klar i stallet för idag. Memphis har vilodag idag också, så det var väldigt bra tajmat med hovslagaren. Oj, har inte jag låst min bil? Ups. Klockan är nu typ 10:30 skulle jag tro. Så nu så ska jag rulla hemåt och äta en sen frukost. Så får det bli sen en sen lunch faktiskt. Ja, något sånt. Mumlade Harry till sin trollstav och den lyste upp i spetsen igen. Jag tog och gick in på Citygross på vägen hem. Jag handlar aldrig på Citygross generellt, men jag tänkte att det kunde vara kul att gå in där och liksom handla i en annan butik än Willys som jag alltid handlar på. Jag hämtar också ut ett paket från Sellpy, så det får vi ju givetvis öppna. Bananer, sprutgrädde som jag vill ha till mina proteinpannkakor. Jag köpte en Vitamin Well. Två juicer, en rabarber, äpple och päron.
Den är ny, så det lät väldigt gott. Sen var den här på extra pris. Orange, grapefruit and blood orange. Frysa hallon till mina proteinpannkakor. Två stycken sådana här shakes. Älskar de här, alltså det är helt otroligt mellanmål. Och det var också två för någonting. Så köpte jag, för att jag fyller faktiskt år nästa vecka. Alltså helt sjukt. Så att på helgen så ska jag ha ett litet födelsedagsfirande. City Gross har ju massa såna roliga såhär drinkgrejer och sånt här. Alltså jag köpte faktiskt den här. Det är typ, vad heter det? Piglin shot grej som man gör hemma då. Som man fyller på den då. Och så är det det här koncentratet i typ. Ja, så det ska jag göra. Skitkul. Och jag ser jättemycket fram emot det, att hitta på någonting med mina närmsta vänner liksom. För att jag behöver verkligen det i den här perioden med sänkning och allt, att hitta på grejer. Jag ska se, jag ska ta fram en lax. Och nu de här dagarna när jag har varit så dåligt så har jag varit så dålig med maten också. Och det hjälper inte heller, men man har varit så oinspirerad till något och haft dålig aptit också liksom. Och det är också en biverkning. Jag har aptit. Titt, titt, Alfons. Titt, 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 titt. Ska vi öppna det här paketet då? Jo, också. Jag fick ett pressutskick från ett märke som jag inte känner till sen innan. Det heter Maize, tror jag. M-A-I-S-E. Så här, alltså kolla på de här. Det är setting spray som är så här glow i. Så det ska bli spännande att prova. Här ser ni dem. Kolla vad sjuka de är. Så här är två stycken highlight. Sen två bronzers. Nej, vänta, nu tog jag fel. Det var det inte alls. Vänta, nu är jag förvirrad. De första jag visade var faktiskt bronzers. De här två jag visar nu är highlighters. Ja. Så tusen tack för det. Det ska bli skitkul att prova dem. Okej, nu ska vi öppna Selfie. Först så har jag köpt två stycken par Adidas byxor i två olika storlekar. För att jag har velat ha ett par. För att jag har gått promenader en del de senaste två veckorna. Och då vill jag ha några nice byxor. Som jag kan ha då. De här är liksom lite tjockare än ett par tights. Så jag får prova dem. Och så skickar jag tillbaka dem som, ja, jag behöver ju bara en storlek liksom. Sen, från I Can I Will, i den här färgen, alltså kolla hur fina, och så fejdar det ut så här. Så fina. Jag håller på att göra lunch samtidigt som jag köper lite med min syster. Nu skickar hon, nu skickar hon så här, någon Disney-låt som är tydligen bra på danska. Det bästa att ha på sallad, aromat. Så gott. Jag är på locken och det gjorde att jag tappade mina fransar i all fransförlängning och sånt här. Skitsamma, de här har jag köpt. Washen kostade 49,95. Krämen kostade 39,95. En vän i stallet skickade precis att hon klarade sin uppkörning. Alltså så roligt. Vi har ju pratat om det, att hon ska ha uppkörningen och haft teoriprov och allting. Alltså, jag fick precis med henne, för jag har ju, jag visste att det skulle vara idag. Men jag har ju inte vågat skriva utifrån att hon inte klarade det, och vi inte tryckte upp det i hennes ansikte. Men nu skrev hon att hon klarade det. Alltså så roligt. Ser ni hur jag står? Alfons, han ligger här och sover. Jag kan inte flytta på honom. Jag ska uppdatera ett utkast för en kund. Och då är det så här man får jobba, för alltså jag kan inte flytta på min lilla pojke. Då får jag så dåligt samvete. Nu ska jag gå en promenad. Nu har det blivit bättre väder, alltså det började typ spöregna nyss. Eller för en stund sedan. Så jag började vänta lite med att gå min promenad. Men nu så ska jag gå. Och så ska jag gå förbi solariet på vägen. Och så ska jag lyssna på Harry Potter. Så mysigt.
Igår. Vi river sönder. Men det går inte. Så. Har du någon där? Du måste. Sådär. Sådär. Visst var den bra? Den var jättebra. Alltså den här filmen, har ni inte sett den? Alltså ni måste göra det. Alltså jag har sett den, jag tror det här är typ fjärde gången eller femte eller talat. Yes, ja, jag har sett den så många gånger. Alltså första gången, har jag sagt det första gången jag såg den här? Eller sa jag det? Jag tycker det. Nej men alltså att jag kollade på den 3 gånger på 4 dagar. Ja, nu sa du någonting. Alltså, den är så bra. Your Name, eller Kimi no Na wa, tror jag den heter på japanska. Något? Alltså highly, highly, highly recommend. Alltså, den är så sinnessjukt bra. Ja, det var väldigt bra. Ofelia är ju chockad bak. Den här bredvid. Nu har Ofelia åkt. Klockan är 22:30. Och det var jättemysigt att ha henne här. Eftersom att jag hade en dålig dag igår så känns det skönt att idag har varit bättre. Och det hjälper verkligen att hänga med någon också. Ofelia och jag har ju så roligt tillsammans liksom. Så vi har ju då ätit sushi. Kollat på 2 filmer. Först blev det då Your Name. Och Ofelia bölade. Jag har ju sett att det är typ 4:e gången. Jag ser den 5:e kanske. Men fortfarande lite så här teary eyes i slutet. Och sen så kollade vi på Howl's Moving Castle. Studio Ghibli. Det var väldigt länge sedan jag såg den. Så jag minns typ ingenting. Jag har sett den någon gång när jag var liten. Jag har liksom inte sett den lika många gånger som typ Totoro eller Spirited Away. Det är typ mina favorit Studio Ghibli-filmer. Nej men så det var kul att kolla på den här igen. Nu såg jag också att Lacka har ju lagt upp en ny resevlogg. Alltså jag älskar hennes resevloggar. Det har jag sagt tidigare. Också något som jag började kolla på. Alltså märker ni att jag kollar på många saker för att det hjälper mig att tänka bort. Eller inte tänka. The Last of Us. Jag har ju sett, det är 1 avsnitt kvar på den här säsongen. Sen är den klar. Och jag håller nu på att kolla på The Last of Us, alltså game storylinen. Så att det är typ som en film. Fast det är från spelet. Min syster tipsade mig om det för att hon är besatt av The Last of Us. Hon har sett det här och också andra spelet. Nu håller jag på att kolla igenom då första spelet här. Med storylinen. Och den är 3 timmar. Så att jag har sett 1 timme. Så att det blir typ som 3 avsnitt. Och sen har jag ju sista avsnittet som släpps imorgon. På första säsongen av serien. Så det ska jag kolla på. Och sen kan jag kolla andra spelet. Storylinen. 'Cause I can't wait for season 2. So I just need to know what's happening. Nu ska jag kolla på Lucky. I'm so lucky, lucky. Nu är det dagen efter och jag har precis alltså varit iväg och gjort mina naglar. Jag gjorde korta svarta den här gången. Alltså jag gör alltid för långa naglar för att jag tycker att det är fint. Men, men det blir alltid lite jobbigt för att jag knäcker av dem i stallet. Det går liksom inte att ha så långa naglar i stallet. Och jag vet om det, men jag har alltid envisat som att men det går ändå. Och så knäcker jag av dem och blöder. Ja. Så att nu är det short nails. Och alltså det är ju faktiskt alltså väldigt så här cleant också. Så att jag har ju inga problem med det. Men alltså jag hade världens scare. För att Carl har ju jobbat då i natt och så här. Så att i morse kom han hem. Och då, för jag var vaken. För min klocka hade ringt och jag var liksom redo att men jag ska gå upp snart för jag ska iväg och göra naglarna. Men då kom ju han hem. Och då var ju då så här slumrade jag till igen då. Och alltså vet ni när jag vaknar? Jag vaknar för jag skulle ha naglarna klockan 10. Jag skulle göra naglarna klockan 10. Jag vaknar 09:56. 56, alltså
Jag flög upp ur sängen. Alltså oj vad jag flög. Jag flög. Och alltså jag lyckades komma dit till 10:01. Alltså så det var panik. Men det löste jag. Jag vet inte varför jag slumrade till. Alltså jag var ju vaken liksom, för min klocka ringde ju 9:15. Men sen så hände det någonting. Här har vi mina pannkakor. Nu ska jag ta den här. Det är en protein spread. Så det är typ som Nutella. Kolla. Nu ska vi se hur man öppnar den här grädden. Ska man skaka sån här? Oh! Hej! Och så lite hallon. Nu ska jag avnjuta det här, min frukost. Och ska kolla på Sveriges mästerkock. Så jag tänkte ta avslut den här videon. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!